Det är en sak att komma på en bra idé. Att skapa en grupp och beskriva visioner och mål, det är svårare. Jag träffar de här människorna flera gånger framöver. Och det här är första gången att träffa dem och bara bryta isen. Ja, men när de är här så ska de få ut så mycket som möjligt av mötet. Jag håller med Momo faktiskt. Men det är ju det. Och sen känner jag att... Svårast av allt, det är att ta en idé ända fram. Från de häftiga och gränslösa diskussionerna till en vanligen ganska kylslagen verklighet. Där visioner och drömmar ofta rätt chockartat möter krav på tidplaner, omvärldens växande förväntningar. Det är plötsligt en massa saker som ska göras och som tar tid från unga, aktiva människor som har så mycket annat för sig. Det är där de flesta idéer bleknar bort, klingar av och faller ifrån. Vad härligt att ni är ute också. Hej, vi har sett Sia. Hallå. Det vi ser här, det är förverkligandet av en idé. Det är just här, just nu, som föreningen Möjligheternas plats går från ord till handling. Det är utsättningsmöte för gruppens första konkreta insats, nattvandring. I första hand på hemmaplan, i Malmparken, centrala Tureberg och Malmvägen. Nu är det på riktigt. Så jag tycker att det är en bra idé att ni har börjat med den här Malmvägens nattvandring. Och att ni engagerar er, så liksom i allihopa, Akkan, du, Bashar, allihopa liksom. Och det är så här, ett positivt sätt att visa alltså, att Malmvägen verkligen bryr sig om samhället. Exakt. Att vi är den lilla hörnet som, alltså folk har ju sina åsikter om oss. Så här, bara negativa, men nu får man positiv, så här, ska Vilka är de då? De som bestämde sig för att Malmvägen är möjligheternas plats. Mitt namn är Tanvir Hossein. Mitt namn är Bashar Hussein. Jag är 24 år gammal, uppväxt i Malmvägen. Jag heter Kalsar Aden och jag bor på Malmvägen. Jag heter Mohamed Musa, uppväxt i Malmvägen. Det vi hoppas med det här projektet, det är väl att kunna förändra bilden av Malmvägen. Jag heter Sibel, jag är 24 år, bor i Sollentuna och är vice ordförande i styrelsen. Jag är engagerad i det här projektet för jag vill ha en förändring. Jag är trött på att saker händer för oss utav dem och vill att saker ska hända för oss utav oss. Jag är med i den här gruppen för att jag tror på den och det är väldigt duktiga personer som är med i den. Vi är 7 personer i styrelsen. 7 personer med olika bakgrunder, nationaliteter och erfarenheter. Du kan inte vara en förebild i det tysta. Du kan inte stå och säga att människor gör fel eller går fel väg om inte du har inspirerat dem. Nu känner vi att vi vill ge tillbaka och göra något för de här ungdomarna. Jag heter Agneta Söderhjelm och har bott på Malmvägen i 16 år. Dels så kommer vi vara synliga på nätterna och nattvandra. Vi har en bra blandning av människor som kan tillsammans göra en förändring här, vare sig det är nattvandring, ett medborgarkontor eller ett återbruk. Och jag är bara inspiratör, heja klack och dörröppnare. Möjligheternas plats är bäst. Möjligheternas plats är bra. Jättebra. Möjligheternas plats är bästa. Nu gör vi det själva. En replik jag hörde första gången den här gruppen träffades. Nu väntar vi inte på initiativ från andra längre. Nu kör vi själva. Jag får på här på Malmö nu.